Alla bara går dör på healen. Nu blir jag, åh nej, nu blir jag sugen på... Aj. Nu blir jag sugen på att köpa Valraven på... Såklart alltså, så jävla... Oh my god, jag hatar den där bilden alltså. Åh, oh, det är så mycket damage! Bitch. Jag tror att hon gillar... Oh, nice. Jag tror att hon gillar ett svärd i fucking magen. Tjoho!